När du kom hit första gången, visste du varför du kom hit då? Jo, det var ju bara för att han hade liksom så här börjat bråka med mamma hela natten lång och så hade han hållit på så här. Alltså liksom på bordet. Han är väldigt koko. Ja, det kan jag. Och dum också. Så när jag vaknade på morgonen då sa mamma att vi skulle flytta till Stockholm. Okay. Men hon sa inte att vi skulle flytta hit. Vi hade jättebråttom. Vi hade bara en halvtimme på oss för han skulle komma hem. Han hade sin lunch klockan 12. Och vi hade liksom jättebråttom. Sen, då var allt färdigt. Så då åkte vi bodde ju på högsta våningen. Så det är ett ganska högt hus. Och det var hiss. Och hissen var så här. Sakta, långsam. Så vi trodde att han gick i trapporna. Vi hörde trappsteg. Vi åkte ner och han gick upp. Det kändes som det. Så man var jätterädd. Man bara... Fast vi hann liksom aldrig ta med några leksaker eller något. Nej. Så det var jobbigt. För det första så blir han full. Okay. Han tål inte öl, men han blir full efter 2-3 öl. Och han dricker så mycket öl och han blir konstig och då vill inte jag vara där. Det kan jag förstå. Han blev så här... Alltså, det är väldigt svårt att förklara hur han blev, men han blev konstig. Det kan jag säga. Han blev väldigt konstig. Och så säger han dumma saker om mamma och håller på så där. Han pratade om alla möjliga grejer. Och det var då det kom fram mest av allting. Då hoppade det bara ut massa grodor i hans mun hela tiden. Så här, Ibland sa jag till honom, pappa, kan inte du dricka när inte jag är här istället? Och han säger, okej. Vad gör han? Dricker öl. Hela tiden. Poff, han är borta! Han är borta, han försvann och sprack. Hjärnan dog. Du tänker inte på och mig vi då? liksom, här är vi. Ja. Och jag hoppas att det är liksom likadant för oss. Vi försvann. Han tänker inte på oss. Okej. Hur gjorde du med allt det arga? Allt det jag kunde inte sluta det. Fast nu kan jag ju sluta det. Okej. Men vart tog det vägen i kroppen? Hjärnan, Okej. en fågel, hämtade och så ut i rymden. Vad skönt. Jaha. Sorgen då, det ledsna. Jag har haft rätt så lite sorg. Men jag blev ju bara mest rädd för att han skulle göra prick likadant som han gjorde med mamma med mig. Okej, och vad gjorde han med mamma som skrämde dig? Alltså jag fick ju aldrig se för att det är ju väggen emellan. Okej. Så jag ville liksom ha en borr. Du hade velat kika lite vad som hände? Ja, jag vill ha en borr. Vilken känsla skulle du säga hälsar på inuti dig oftast? Av arg, ledsen, glad och rädd. Nu så ser jag ledsen. Hur länge har det varit det? Sen det blev så här. Och hur länge har det varit så här? I 4 månader. Nej, jag vet inte. Om vi frågar lilla syster då? Aj. Berätta vad det var som hände. Tråkigt. Pappa boxar mamma.
Jag blev jätterädd. Det kan jag förstå. Och sen ringde hon polis. Vem ringde polisen? Mamma. Kom de då? Vad hände? Först, pappa var arg för att mamma hade bestämt ganska själv att vi skulle bo hos mamma. Och då så kastade han ryggsäcken i hennes ansikte och sen så boxade han henne. Hur kändes det för dig? Sådär. Vad hände inuti? Jag blev rädd att det skulle hända något tråkigt. Ja, det kan jag förstå. Så slog hon i tanden. Jag tyckte att jag skulle också gjort så. Skulle du det? Om jag skulle vara jättearg och att inte han fick vara med och bestämma. Vad är det han vill bestämma om? Och vad är det Han vill också vara med och bestämma vem vi ska bo hos. När vi ska till mamma, då blir det bråk. Men När vi ska till mamma. Vem är det som bråkar då? Mest pappa, för han är så arg på mamma. Mamma får ont. Pappa gör så att han får ont. Finns det något annat sätt de skulle kunna göra på? Säga förlåt. och prata. Ja, Istället för att slåss. Jag tror att inte mamma svimmade eller dog. Man kan svimma om man gör jätteont. ja, visst kan man det. Det skulle göra ondare om barn fick en sån slå. Vad hette det? En snyting fick hon. Ja. Hur länge var du med om bråk? 3 gånger per vecka ungefär. Så det kändes jobbigt. Vad var jobbigast? Det var jobbigt när han höll på att slängde knivar och... Alltså inte på mamma då, men liksom överallt. Så man blev... Du blev jätterädd. Och hur gick det i skolan sen på dagen? Man blir liksom lite... Man blir så här i klassen. Ja, stressad och orolig. Ja. Vad hände när polisen kom? Fick ni vänta länge? Ganska. Var pappa kvar också då och väntade på polisen? Nej. Han hoppade in i bilen och åkte därifrån. Ja. Hur kände ni er då? Jag tänkte, men det där var lite överdrivet. Att man ska ringa polisen. Okej. Vad sa mamma? Blev hon ledsen? Ja. Hon började gråta. Hon gjorde så här. Okej. Så när hon grät. Vad tänkte du då? Kommer du ihåg det? Hoppsan. Hoppsan. Det var inget bra. Vet att de bråkade om bilbälten. Bråkade om hur man ska ha dem. Hur man ska Pappa tycker så. Ja. Mamma tycker att man ska ha där ner och pappa tycker så. Finns det någonting de inte bråkar om? Nej. Godis. Godis bråkar de inte om. Nej. Det känns ganska skönt att han inte har ringt mig så mycket. Men han har inte kunnat göra det heller. För han ringer mig på en mobil som han har köpt till mig, så säger jag att bara han får ringa till den. Okej. Men det batterierna är slut och han har inte gett mig någon laddare. Så då kan inte han ringa mig. Man får träffa mig på torsdagar i skolan. Hur känns det då?
Det var väl ganska bra, men sen sista gången han kom dit och blev jag jätteledsen. Vad gjorde han då? Han kom dit på lektionen och så tog han mig så här och vände på min stol och sa: ja, du vet att det blir tingsrätt. Och sen sa det tyst: om jag vinner det här kommer jag att hämta dig direkt imorgon. Inget snack, okej? Då får inte du hålla på och tjafsa eller någonting, utan jag kommer och då ska du vara hos mig. Hur kändes det för dig? Alltså det går inte riktigt att beskriva, men när han gick så sprang jag till fröken och jag var tvungen att prata med henne. Jag sa till henne att jag inte ville att pappa skulle komma mer. Ja, du är så modig, tycker jag. Som vågade säga det. Så jag fick gå hem då. Det tycker jag var bra. Var det sen nästa dag som de var i tingsrätten? Mm. Ja, dagen efter så ringde han och skrek på mig. Jag fick ont i örat. Och vad skrek han? Jag var en jävla idiot. Att allt är mitt fel och mitt snack och allt vad det var. Så det är därför han förlorade. Jag mådde dåligt och sådär. Alltså, jag vet inte, det märktes kanske inte utanpå, men inuti kände jag mig lite rutten. Kan du komma ihåg att han har slagit mamma? Ja, det kan jag verkligen göra. Det hände många gånger. Väldigt. Det hände alltid på kvällen. Okej. Var var du då? Här är vardagsrummet. Vardagsrummet var lite större. Och här är mitt rum. Här är min säng. Här bråkar de, liksom här i vardagsrummet. Och jag fattar, de tänker inte. Jag blir vaken. Det hände aldrig att du sprang in till dina systrar när du var rädd? Nej, det kunde jag inte. Varför det? För att de hade en trappa upp till sig. Då hörde jag dem från vardagsrummet. Så jag hörde alltid pum, pam, ping. Så sprang jag ut. Mamma, det är någon som kastar tryck på fönstret. Det sa jag. Då avbröt språket. Japp. Alla andra gånger så sa jag att jag hade en mardröm. Det var det bästa knepet. Då slutade de bråka helt. Det är ju påhittigt. Då kommer mamma in. Och då frågar hon om hon får sova i min säng. Det tycker jag är bra. Och var är styvpappan då? Då stannar han ju kvar och väntar. Då var du med och hjälpte till och löste problemen, kan man säga. Ja. Det var ett väldigt påhittigt sätt. Tack. Jag tror du kommer bli uppfinnare när du blir stor. Ja. För du hittar på Jag så. kommer bli det också. Ja, jag tror det. Ja. Om du skulle rita hur det kändes inuti dig, hur skulle det se ut? Här uppe satt hjärtat. Och så här bakom satt lungorna. Och ska den ducka fort. Och så kommer den nästan upp till hjärtat. För välden. De blåa lågorna är jag ledsen. De röda är jag arg. Så rött är arg. Om man slutar säga vad man tycker och tänker och känner, Ja. då till slut det blir som en stor degklump. Precis så tror jag att det blir. Ja, för det finns ju ingen lag som säger att man inte får säga vad man tycker. Och man kan inte, om jag blir ledsen och det kanske var olagligt, det är inte bra. Vad skulle jag göra då? Ska man komma i fängelse för att man är ledsen? Eller då skulle det låter ju inte inte finnas några människor kvar här. Nej. Skulle alla sitta inne på fängelse. Vad var det som hände? Bli ledsen då. Du blev ledsen då? Var bråkade de någonstans? I huset. I huset? Ja. Och mamma stod i köket.
Och vad gjorde pappa då? Hon slog i köket och bråkade och bråkade och bråkade. Oj, oj, oj. Jättemycket bråkade han. Och slåss och köket blev trasigt. Och köket blev trasigt. Ja. Hon skrek och skrek. Mamma skrek. Eller pappa skrek. Ja. Pappa skrek. Vad skrek han för någonting? Hon skrek på mamma. Vad skrek han då? Hon sa fult. Hon sa fula ord, sa han. Hon var ledsen. Ja, jag förstår att du blev det. Jag gömde toaletten. Ja, du gömde dig på toaletten. Då kom det pappa. Då knackade på. Så kom hon. På dörren. Ja. Och gömde toaletten. Och du gömde dig på toaletten. Jag tycker det var klokt. Det var modigt av dig att springa och gömma dig på toaletten. Tack. Tack så mycket.